Dall'odola. Det var faktiskt så illa. Håll igång, det är dags att lägga händerna på lite eldkraft. Hugg en fusionsgranatshandske från Gadgetron återförsäljaren här. Ja, med lite tur klarar jag försäljningskvoten. Nästa steg, spränga grejer! Solana-galaxen är en farofylld plats, vilket bevisas av de stora mängderna med ammunition som lämnats kvar i lådor. Utmaningen har vi beväpnat dockorna med eldkastare från Gadgetron. Våra advokater hade inga som helst invändningar. Bra jobbat, rekryt. Du kanske är nästa galaxväktare. Bege dig till den sista utmaningen. Kom igen, Ratchet. Du klarar det här. Dags för den sista utmaningen. Överlev en brutal våldsamattack av fiender och du kanske blir vår nästa galaktiska väktare. Du kanske är praktikant. Avklarat. Det var en... De ser typ ut som arga pappor. Imponerande. Kan detta vara Solanas nästa galaktiska väktare? Väldigt jobbat, kadett. Kom och träffa mig efter showen. Det var inte så illa.